Hej alla lyckliga tittare. Ni har dragit vinnarlotten. Beroende på det att nu följer en intervju av total världsklass. Och jag vill påannonsera det på fullständigt ödmjukt sätt genom att säga att det finns ju en Steven Spielberg, det finns ju en Clint Eastwood, men de finns nästan inte alls i jämförelse med demonregissören från Jalla Jalla och många andra, Josef Fares. Här kommer denna unika intervju, Katja Olivia. Varsågoda och njut. Vad är det vi ska prata om? Nej, vi, okay. Vi ska ta en selfie till att börja med. Ja, exakt. Okej, selfie. Selfie, okej. Jag trodde du gjorde fuck you först. Ja, det var ju okej, okay, Katja, ska vi öva på posen nu? Hur har du det då? Okej, hur jag har det? Alltså det är grymt här, det är så här. Den här festivalen, fett kärleksfull, fett bra stämning, alla är glada, det kan inte bli bättre. Och så öl såklart. Öl på det. Det är ändå viktigt. Och kameran här va? Kolla hans rigg, den är skön. Tittarna måste ju få se det. Vad ger du för betyg till den här fotografen? Det är fan imponerande jävla, kolla här, jag ska ta bild på den. Kolla vad skön han är. Fan, de borde ju se det. Det är alltid bara en mirror med den som filmar. Okej, vad var frågan? Josef, har du hört talas om Katja och Olivia? Vänta, du kan ju inte vara längre än mig. Nej, men jag är inte det. Ja, ah, okej, shit. Hur lång är du? 1,83. Jag är 83. 83? Ja. Den och fan, ni tjejer, ni fuskar hela tiden. Vad är det? Eller mannen, filma, kolla. Det här var vi slut med, kolla. Ja. Vi är fucked up, man. Vad händer? We're fucked, man. Fake it till you make it. Ja, fake it till you make it. Okej, nu ska vi göra en intervju. Ja, okej. Och nu pratade vi precis om Katja och Olivia. Katja och Olivia. Känner du till Katja och Olivia? Inte Bolivia. Katja och Olivia, vad fan. Är det en jävla politiskt samtal nu, eller? Okej. Katja och Olivia. Katja och Olivia. Känner du till Katja och Olivia? Vem är det? Vet du inte det? Vad är det någon? Är det typ som Fiona och Rebecca eller vad? Nej. Nej, vad är det? Katja och Olivia. Nej, vad är det för något? Du känner inte till dem? Nej, borde jag. Följer du dem på Instagram? Alltså jag är ju ganska utvecklingsstörd, alltså ni vet. Alltså jag är helt mongo, ja, jag är helt störd, ja. Vadå, du fattar jag glas för det? Ja, jag är utvecklingsstörd, alltså jag har ingen hjärna. Så det betyder att du därför inte kan följa? Jag fattar ju ingenting om något. Har du inte Instagram? Jag är den sjukaste människan ni kan tänka er. Ja, men det kan jag faktiskt tänka mig. Ja, men ja, faktiskt. Men hallå, har du din mobil här? Vad sa du? Har du mobil? Har du Instagram? Ja, det har jag. Ja, men vi fixar det här nu. Okay. Men, jag vill inte följa Katja. Han vill inte följa Katja. Katja Bolivia, kom igen. Bolivia! Ska jag gälla Katja Bolivia? Vem är det till att börja med? Om ni kan övertyga mig om den här Katja Bolivia är bra, då är jag. Men vem är det? Kan du gissa? Vadå, är det någon snygg brud eller? Eller, det, kan man du, det låter, ja, det låter som att en äldre dam. Nej, Katja, ja, det är ni två. Olivia. Oh my god. Nej, jag vet inte. Yes. Fuck, förlåt. Inte Katja Bolivia, okay. Katja Olivia. Fan vad tur, han hjälpte mig. Ja, Katja Bolivia, älskar du. Inte Katja, Katja och Olivia. I love it, Katja Bolivia. Följer ni Katja och Olivia? Ja, Katja Bolivia, love it. Men vadå, ni har värsta kontot eller? Ja, fan vad kul. Ska man följa er? Ja. Vad sa Katja och Olivia? Katja, okej guys. Se till att följa Katja och Olivia, inte Bolivia. Ja. Olivia. Ja, okej, jag frågar till. Ja. Hur känd tycker du att du är på en skala från 1 till 10? Känd? Ja. Kändisskalan. Vad är 1 till 10? Jag tror jag ligger på 1500. Alltså. 1500? Ja, ungefär. Yes. Jag gillar det här. Alla de här, Johnny Depp, Tom Cruise, hello. De kommer till mig. De bara, oh my god, de börjar bajsa i påsen. Men Josef, kan inte du pussa mig här? Okej, du vill ha puss också? Ja, du är 1500 känd, jag vill ha. 1500 känd? Okej, men vänta. Okej, blunda också. Ja, så hoppa lite. Nej! Ja, vad fan. Ja, så. Okej, vänta. 1, 2, 3, och... Ja! Okej, men då behöver jag också. Ja, fan, nej, hon fick inte samma. Nej, fantastiskt. Fick jag samma? Är det här någon slags, slags intro till en porrfilm eller vad händer? Bara, jag vet inte. Vet du att det har hänt en grej? Du vet när jag bara kan. Det var så sjukt. Alltså, det här var det sjukaste jag har varit med om. Okej. Vi var i... trust me, det är inte för att jag är full, ni får det. Jag är så här fucked. Anyway. Du tror dig. Jag vet inte. Jag var på en sån här Cannes-film förstås. Kom det så här, en äldre dam till 40-45. Hon bara, ja, vad fan.
hi, how are you? Eller inte, vad fan. Hon bara, hi, how are you? Jag bara, yeah, du vet. Jag bara, och det var så en fest där, så här, typ Arnold Schwarzenegger var där. Det var så här stora stjärnor. De bara gick så här, för jag bara, fan, är de på mig? För jag bara, de kan inte veta om jag är där, det kan. De bara gick med mig, gick runt, och jag bara, okej. Okay. Helt intresserad mig för alla värsta sjuka huset. Så jag kom in i ett rum. Då var det en fucking porrfilm. Jag bara, oh my god, are you serious? Och så säger kameramannen, han bara, do you like her? Jag bara, no man, it's not my thing. Jag bara sprang ut. Ja, det var kaos. Så jag sprang iväg. Och då såg jag sen det, typ 20 minuter sen, när de gick med en annan snubbe. Förstår du? Alltså, jag... Men då kan man säga att du har varit med i en porrfilm. Ja, egentligen. Man kan säga att jag har varit med i intro till det. Hur mycket pengar skulle du ha för att regissera en porrfilm? Jag ska vara ärlig mot dig. Och det här är verkligen sant. Jag vet att så här, de flesta kollar på porr. Men jag kan inte titta på det. Vet du varför? Jag tycker det är så jävla dåligt. Porr är dåligt. Man blir inte ens kåt av porr. Jag bara ligger bara. Jag vill göra porr. Och om något porr ska göras. Det ska göras med finess. På ett delikatess. Det ska göras på ett bra sätt. Det ska göras på ett sätt där det är elegant. Det ska göras med... Bra skådespelare. Inte bara det. Det ska vara en äkthet. Nu när folk ligger så, man bara, fan, vad är det? Det är som en jävla djurprogram. Nej, jag köper det. Och det är inte bara det. Porren idag, det fuckar upp folks huvuden. Alltså. Det kommer unga människor, de tror så att brudar gillar det här. De har ingen fuck, det är okrist mot er. Porren är fucked up. Man skulle kunna säga att du är rätt så kunnig. Kunnig vet jag inte, men jag tycker bara att porren är inte schysst mot er. Eller mot tjejer. Jag tycker att det är bara från mannens perspektiv, fett tråkigt. Och tyvärr är många tjejer som tror att det är det här jag gillar, så gör de så. Tyvärr. Unga människor. Ja, tills de får ett tag på oss, så det är lite tråkigt. Men inte bra. Bor du i Hollywood eller Sverige? Du bor i Sverige. Ja. Men du åker till Hollywood en del. Jag kommer gå ut över Hollywood. Ja, men du, det ska vi också ta med oss då. Nej, men vi klarar oss själva. Jag vill ha en snus. Jag vill ha en snus. Okej, jag har bara susat två gånger i mitt liv. Kan inte jag få smaka på det här? Det är ändå Josef Fares. Men du? Okej, men en fråga till bara. Fråga på, eller okej, du sätter dig själv på, vad var det, 15 000 skalan? Ja, men ja, 15 miljoner. Men vad sätter du oss? Skalan. Alltså, kan du skalan? Ni, alltså jag är ju typ starstruck när jag ser det. Alltså, Olivia och, vad fan var det med? Fan, förlåt, det var det. Jag är fucked up, vad sa du? Olivia och... Nej, Olivia. Det är den där gången du har. Jag trodde ni höll på att snacka så här politiskt läge i Bolivia. Jag bara, vad tycker du om det? Fan vet jag om jag ska komma med det. Är ni stora eller? Är ni så här? Ja, ja. Jag är pinsamt att du inte vet vilka vi är. Vi är på gamla. Är de stora? Ja. Nu måste jag gå och festa lite. Ja, vi fattar det. Okej, vi fattar det. Fy fan vad schysst. Ha det bra. Kul att du var med. Tack för pussan. Vi ses sen. Hej då. Okej, Josef Fares nu då. Jag fick ändå dricka hans öl. Jag hatar snus. Usch, jag har snusat två gånger. Får jag också smaka? Nej, fan vad ful. Men ändå. Åh, oh, vad gott med kändisnus. Han kan jävla dagar. Ja, men det var så gott. Jag är ändå ruttad. Ja. Josef Fares, it tastes good. Det bränner jädan här alltså. Ja, ja, men det var bra. Nej. Det var bra, all levererad. Den här ska vi spara. Ja. Rekvisita. Den är där i fickan.